Välkommen till Blomsterlandet. Idag ska vi visa hur man lyckas med sin bukett med rosor. Börja med att hälla kallt vatten i en ren vas och fyll sedan på med den näring som följer med rosorna. Hos Blomsterlandet använder vi krysal. Ta sedan av plasten kring rosorna. Ta bort lågt sittande blad. Snitta rosens skälkar så att de får en ny snittyta. Du ska använda en vass kniv eller sekatör för att snitta dina rosor så att du inte täpper till silrören. Det är de små prickarna som du ser när du tittar in i skälken. Det är dessa som ser till så att dina rosor dricker vatten. Bäst resultat får du om du snittar skälkarna en åt gången. Placera rosorna i din vas och arrangera dem efter tycke och smak. Glöm inte att fylla på vatten i vasen efter hand som buketten dricker. Näringen underlättar blommornas vattenupptagningsförmåga och gör att färgen på både blommorna och bladen håller bättre. Tänk på att inte ställa buketten nära frukt som avger etylengas. Detta gör att rosorna vissnar i förtid. Ställ dem inte heller på en väldigt solig eller varm plats. Dessa gör också att blommorna inte blir så glada. Det här behöver du för ett lyckat resultat. En vas, näring, rosor, vass kniv och självklart vatten. Har du några frågor eller vill ha tips och råd? Tveka inte att fråga någon av våra duktiga medarbetare hos Blomsterlandet eller besök vår hemsida på www.blomsterlandet.se. Lycka till!